Det finns ett väldigt intressant projekt som drivs från, av forskare från SLU nere i Alnarp som handlar om att man ska ta fram ett oljekol som är en släkting till raps som, där man ska producera smörjoljor eller industriella oljor direkt i växten. Och det man gör idag när man ska ta fram en smörjolja det är att man bryter ner fossilt bränsle, fossil olja, och sen bygger man upp det i ett kemiskt raffinaderi. Och tanken här är då att man ska använda genteknik för att förändra oljekol så att man kan tillverka oljan direkt i växten och utvinna den direkt utan att behöva använda en kemisk raffinering efteråt. Det gör ju att vi kan minska på, förbrukningen av olja, fossil olja. Det är ett steg så att liksom gå från ett oljeberoende till en mer grön produktion av industriella oljor. Allt görs ju i växten. Och det enda vi tillsätter då, det är ju solljus och lite växtnäring. Jag brukar säga att det är samma företag som tar fram de konventionella utsädet och som tar fram GM-utsädet idag. Det är så. För vi har haft en omsvängning som har pågått under kanske 20 år där det är det privata näringslivet som har hand om växtförädlingen över hela världen. Och att det finns ganska lite resurser för offentlig forskning på det här området. Det är en bladmögelresistent potatis som kommer kunna minska kemikalieförbrukningen drastiskt inom det svenska jordbruket. Tyvärr är det så att det bolag som har tagit fram den har valt att flytta den där potatisen till USA. Så den kommer inte hit, men den kommer till USA, tyvärr. Patentfrågan är jättesvår eftersom den varierar från land till land. Och här i Sverige så har vi växtförädlarrätten och den gäller både för GM-grödor och för konventionellt förädlat utsäde. I USA har man en lite starkare patentlagstiftning och äganderätt. Och där kan man så att säga ta patent på sorter, men det kan man inte göra här i Europa. Det finns ju en genmodifierad potatis i Sverige som odlas kommersiellt. Så det finns ju inte så mycket att få i butiken, men om det fanns skulle jag nog med glädje köpa det.